Lydia, Lotta Nolimo Lundgren och Veronica Larsson. Ja, precis, du är det. Kilaforsskolan, här i Bollnäs kommun då. Vi i höstas började Kilaforsskolan med profiler på elevens val. Vi har 4 olika profiler. Det är estetisk, hälsa och friluftsliv, vetenskap och internationell. Och det är jag och Lotta som har hand om den internationella profilen. Och vi jobbar med något som heter e-twinning. Det är en plattform på nätet för skolor och lärare. Där har vi anmält oss. Här är framsidan. Där har vi anmält oss. Och sen så kan man gå in där och söka olika projekt som pågår runt om i Europa. Eller starta ett eget. Det finns massa olika projekt och det är alla länder i hela Europa som är med där. Ja, det står ju faktiskt här. Det är över 200 000 lärare som är anmälda där. Det är 29 000 projekt som är igång just nu. Och det är över 100 000 olika skolor i Europa som är anmälda. Som är med på e-twinning-plattformen. Och vi anmälde oss då till det här. Vi har dels gjort en egen en önskan om vad vi skulle vilja göra. Men samtidigt då, för att komma igång, så anmälde vi oss till någonting som en fransk kvinna, en fransk lärarinna hade, som hette European Cookbook. A Taste of Europe. Och tanken är då att vi ska att vi skulle ha olika recept. Vi skulle ta fram några recept och översätta dem till engelska. Men ja, okej. Ja, nu missar ni vilka. Det är massa olika länder som anmälde sig till det här i alla fall. Det var Turkiet och det är Danmark, Norge, Skottland, Rumänien, Kroatien, Tjeckien. Ja, precis. I alla fall så skulle vi ta fram recept. Så vi anmälde oss och så tog vi fram några recept som var liksom typiskt svenska då. Ganska norrländska dessutom. Vi tog vår HK-lärare som till hjälp där då, för att få reda på vad som verkligen var svenskt. Ja. Och sen så översatte de recepten. Och sen har vi lagat mat och tagit lite bilder och filmat. Och sen så ska vi då skicka in det här. Vi ska sammanställa det och skicka in det. Och så den här franska kvinnan kommer att sätta ihop det här till en kokbok på nätet då. Alltså man har möjlighet att skriva ut om man vill. Nästa steg för oss, vi har lagat mat och allt sånt här, så nästa steg är att vi ska försöka göra ett omslag och det ska de ha en tävling om. Så att vi ska väl ha lite ritande och skissande och kanske klippande lite och klistrande. Bilder. Ja, vi får se vad det blir. Och så här har vi då... Här har vi då, de rätterna vi har valt är, som förrätt då, så är det kårbullar. Och det är alltså eleverna själva då, som i väldigt stor utsträckning har valt det här. Så kårbullar tyckte de var jättebra. Och sen är det älgbiffar med kantarellsås och rotfrukter i ugn. Och sen som efterrätt så är det kladdkaka, Swedish sticky cake. Ja, Swedish sticky cake. Mycket svenskt. Ja, så det är ett av de projekt vi är inblandade i just nu då. Sen har vi ett till projekt på gång med ungefär lika många europeiska länder där som heter Know Each Other. Då, nu i september och oktober, så ska eleverna göra en presentation av sig själva. De ska göra det skriftligt. Sen ska de få göra intervjuer som de ska filma. Så de ska vara och filma varandra och intervjua varandra. Allt det här läggs upp på den här e-twinning-portalen. Det är en säker plattform. Bara de som är med i det här projektet har tillgång till det här stället man lägger upp, som heter Twinspace. Så man får en login och sen är det ingen annan. Så att det är ingen annan som kommer åt bilderna eller de här filmerna som man lägger ut där. Sen i november och december, då ska de göra filmer och presentationer av hur det dagliga livet ser ut för dem i deras här hemma i Sverige. I januari och februari då ska vi presentera vårt land, vårt närområde och ja, ska vi filma lite grann och
prata om vår kultur och vår samhällsuppbyggnad, geografi och så vidare. I mars då ska vi gå mer in på vårt lands historia. Då tänkte vi även ta närområdets historia. Vi pratade lite grann som vi håller till i Kilafors om Hårga-legenden och sådär. Tyckte vi var lite kul. Sen i april och maj då ska eleverna få ett test av något slag. Vi har inte riktigt utformat det än, men då ska de få visa upp vad de har lärt sig om de andra länderna och deras kultur och historia. För samtidigt så är det så att samtidigt som de lär sig att presentera vårt land så kommer vi att läsa om de andra länderna och deras presentationer. Ja, precis. Det är ett utbyte. Och sen i juni då ska vi ha en avslutning och en utvärdering och se vad vi har kommit fram till och vad vi har lärt oss. Sådär. Ja, och vi använder oss av Skype och webbkameror där man kan prata med de andra och deras länder. Och så filmar vi mycket och så. Så det är vad vi gör. Ja, tanken är ju då, ja, jag ska bara säga det, tanken är ju liksom att de ska få en, att det blir en verklig användning av språken och en verklig användning av engelskan, för här kan de inte prata svenska. De kan inte lämna recepten på svenska, för det förstår inte de här eleverna. Så, ja. Är det några frågor? Våra elever. Våra elever är högstadieelever. Men de som startade det här en gång, då var det lågmellanstadieelever. Tror jag. Den kvinnan som har gjort det här väldigt mycket. Så det finns faktiskt fler yngre elever och fler projekt för yngre elever än vad det finns för våra elever. Så att... Det är ju faktiskt alltså, åldersövergripande. Man får ju ta det på deras nivå. Alltså, de skulle kanske helst kunna engelska. Men de blir jätteduktiga. Det de har sett förut är att de blir otroligt duktiga på engelska när de tvingas att prata, använda engelskan med engelsktalande människor eller andra som pratar engelska, som inte nödvändigtvis är, de är från Turkiet och från Italien och sådär. Men, ja. Håller de andra eleverna i de andra länderna på med exakt samma uppgifter med månaderna liksom? Ja. Så att vi utbyter då liksom. Vi skickar våra filmer och de skickar Kina till oss. Ja. Mm.